Då är det match mellan AIK och Tyresö. Vi är bortalag. Nummer 14. Thank you.
Tryck. Bra. Första buren. Thank you.
för det de helst inte. Det skulle vara flashing där också. Någon som lever sig in idag. Bra hugge. Kör!
20. AIK gör 2-2. 15:38 in i första perioden. AIK tar ledningen med 3-2. 16:20 in i första. Okay.
Dags för andra perioden. AIK leder med 3-2. Det är någonting med klockan där, så vi startar väl om då. Nu är vi igång igen. Thank you.
Hallå. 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 Ja, jag vet, jag vet. Det är en fan, det är en dålig tur. Ja, jag är orolig. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Jävligt man. Ja, för fan. Men jag gjorde två snabba mål. Jag står med andra vid som man filmar och spelar in det så att man kan ha och svara. Kör nu. Oh!
Tyresö utjämnar till 3-3. 14-04 in i andra. Thank you.
4 minuter kvar. De andra, 3-3. Resultat 3-3.